Det går inte att pusha en game, va? Nej. Det skulle vara kul om man kunde göra. Go. I need warps. Go more speed than me. Ska vi starta hooks och försöka typ gå first blood direkt? Ska vi? Eller ska vi köra safe i början? Safe or unsafe? What do you want? Safe or unsafe sex? What do you want? Lolle ska vara snabbare än mig. Två moving speed snabbare. Nej, jag ska vara snabbare än dig. Nej, du är snabbare än mig. Jag har 3.35 och jag har 3.27. Men du, de börjar nog på blå. Så. What the fuck? Draven, what fuck it? I don't need flash. Har inte han det? What the fuck, cleanse? Han måste vara en sån här låg level play, som jag. Nej, som inte jag. Jag är ju level 13, vad är det för bullshit? Det står att han har 0 sekunders cooldown. Ja, det står det på allra bara. What the fuck, nice flash, 0 sekunder cooldown. Det är vårat lag står det. Ja, det var en attack var det som cooldown på. De har tagit ner cooldown till 0 på flash och smite. Så han flashar över varenda vägg, typ en flash i millisekunden. Och smite allting. Och smitade allting. Alltså han flög över hela djungeln på typ. Varför har flasher som har olika cooldown? Gå till våra teammates. Det finns väl massor skit för det, va? Jag har fan 273. Redust. Jag har säkert tagit den här masterin. Jag har 288 när jag har anledning. Ge fuck first blood, I wanna. Okej. Jag kommer ihåg ett random LCS-game de gjorde såhär så funkade det. Det var såhär episkt. Han började hook. Då har han ljusest nu. Vad är det med Toppes Real? Vad är det som gör det så jävla OP? Aldrig sett det förut. Är de här på trash? Ja. Nej, han gick bakom minions. Nej! Nästan jag fick tag i. Han var där då. Okej. Okay. Vill inte ha en surprise Aatrox in the face. Den surprise Aatrox in the face. Nej! Jag gör det. Klart, Karlsson är sklart. Sämst. Åh, god. Nej! Jävlar vad mycket damage. Vad fan var det där? Nu har han mer farm än mig. Nej, han har ju farm! Kolla, Draven's farm. 5. Åh, god. Du bara, du har mer farm med mig, bara. Nope. Super. Nej. That's how you support. Yes. Nej! Collecting them souls. Draven. Ja, ah, stackars Astrid, han är inte råd med sin E. Ah, shit! Han är poor Astrid. Skrämmer han lite, va? Han satt ut en pink, gjorde han. Oj. Oh! Karlsson är overly god. God.
ha sådana värsta mohaha. Oh my god. The place. The place. Alltså herregud. Vad har du nu? Hur mycket guld har du? 1-7 inte så. BF Sword, GG. Efter 5 minuter. Ludvig. GG. Ja, det är typ vunnet game redan. Alltså yes, let's tower down. Level 3. Pop. Okej. Ward for ward, I guess. Det kommer dyka fan här också. Bro, the dodge. Nej. Ska du inte ha fortsatt då? Kan vi leka lite till? De har ward här i. Så att... Jag tror. Shit! Holy fuck! Skämtar du eller? Vad är det för hacks på ditt lol? It's called noob players. Flash. Ja, ah, vad är det annars? Kök vi sig själv. Samst. Persa. Hook. Kill. Nej. Nej, jag vill träffa den så kan jag dra ulti på honom där då. Tack att han flingar åt rätt håll. Sol. Having fun, Draven? Nej! Vilket satans verkar det. Oh shit. Just lol. I'm having the time of my life. I believe so, yes. Oh, this is so funny. So funny. So much fun. Oh god, cousin. Just gone. Jag har fått en assist av dina 5 kills. Finga pengar, jag får inga inkomster. Utkomster endast av wards. Alltså jag har samlat ihop nu typ 1000 guld värde i items. Du har... Ja, lite mer. 3000 typ. Sen ska jag inte ha mycket items för support, men still. Och så är det bara 9 minuter in i game. Men... But still, liksom. Jag suger på att träffa. Alldeles upp! Bort! Tänker ni inte låta er peta på mig en gång? Det är flawless game här på gång. Jaha. Nej! Jag kunde den ultat.
Karlsson bara tänker, nu kan jag ta honom, nu kan jag ta honom. Nej! Han fortsatt, han inte beat honom. Nej! Jävla bög. Att rädda. Polo. Plolo. Nej! Aj! Nej! Du får jag fan kids. Shit! Nej! Gott. Har du? Nej. Nu kommer en dykare här. Jag behöver pengar. Sånt om pengar. Lol, du blev såstad och ultad av trash och så får du fortfarande yber mycket movement speed. Det är jättesorgligt där. Yes, jag fick Aatrox! Han är värd något! Eller är han? Shit, 6-1. 6-0? 6-0, sorry. 6-0-1. Är det Jinx main nu alltså? Ja. Air Jinx. Det är jag får byta. I was thinking damage or attack speed. Du måste ha det, why not both? Om du byter namn, då måste du ha någonting med Jinx. Eller något som syftar på Jinx överhuvudtaget. Ja. Ja, de måste jag ju. Har du någon rolig quote? Quote? Alltså quote, men det är för långt för att få namn på typ. Ja. Start from scratch and blow up the sun, säger de. Thresh verkar... Jag är så scared av Thresh. Jag tror de är mer rädda för dig, man. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Thresh Lantern buggar Lissandra ulti. Ready. Oh, he's dead. Oh, he's so dead. Ah! Yeah! Targon! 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 Shit! Kom Norianna från ingenstans. Det blir min nya sak att typ bara skrika med shit! Så fort någonting händer och så ser jag mig dö bara. Oh. Surprise Draven Rape. Lol. Mission abort. That's not. That's scary. Shit, varför det? Hon är arg. Dö inte nu, Kassa. Nej då. Nej, hur långt tar kort jag ulti? Har du ulti? Ja.
I'm just getting it. And more fed. Driving! Kanske jag vårdar så att vi inte blir gankade, typ. Nej, jag tror att vi ska ju perma mid nu, fan har ju bara gett upp. Så att det blir ingen ganks. Typ Lissandra typ får ganka i hans ställe. Jag vårdar deras blå buff. Jag har typ gankat några gånger. Jag vårdar deras blå buff om du vill veta, Ludvig. Apropå det. Den uppe. Om du vill komma hit och ta den. Karlsson! Nej, du är på blå borta. Blå buff, deras blå buff. Våran röd buff. Varför inte, why not both? Ja, stil! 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 Hur mycket gör jag? 150. Yes! Nej, jag når inte! Oh, så sad. Kunde ha gjort av den här. What is the word? Shit. Båls typ Nautilus dödar sig själv under ett torn. Vad är det liksom med low levels och tower dive liksom? Man kan ju döda någon fan. Då allt värt. Men typ. Det finns typ en 10% chans att döda han. Ja men vi köper. Ah YOLO! Åh oh, jävlar, what the fuck? Shut down. Oh god. Ska vi springa dit, Karlsson? Nej, jag vet. Fan! Det är ward i den här busken. Ja, men vi går och gör något midlane, ja. 8-0. Standard. Majsan. Eller vad det var, hur det? Fan! Even if I am support, I will still continue to steal your farm. I need that life steal. Jag behöver be och köpa Fill of Stone. I need it so bad. Så där köper vi den här. Och så köper vi på boots. Så, det är bra. Det är. Vart går vi, Karlsson? Bot. Ja. Ja. Det är försvaret torn. Ni borde ta det andra tornet egentligen. Det är sin innertorn. Ja. Stopp. Inget kan stoppa det. De måste typ gå 4 stycken för att kunna stoppa er. Då kommer vi ta jättemycket av deras andra. Yes. I am on my way. Nu går de mid, då kan ni bara pusha så här tornet. Nu ser jag backen. Yes, de är inte här. Fritt fram. Jag ska bara kolla så att vi inte... För alla andra är topp. Okej. Okay. Jag tar vår där vi blå där då, Karlsson, så har vi koll. Rampage. Trash inte här ner bort eller? Då tar vi en hitter. Vänta lite, då får vi till farmon. Pushen. Jag står och zonar. Nej, vi vill nog inte stå här. Nej! Hahaha! Är det bra? Deras wolf ska ha sånt. De har två adekörs här, så jag går mid. Jag tar Targon, eller vi tar Targon. Ska vi göra? Jag vill säga jag tar Targon, men kanske lite krydd. Har du pink? Yes, nej. De har inte en aning.
GG. Aha! I was having so much fun! Slawless game. Yes! Yes! Nio!